What the Golf. Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till What the Golf. Golfspelet som inte är likt alla andra golfspel. Och vad jag menar med det, ja det kommer ni förstå om ni inte har sett den första videon av spelet. Det är golfbanor som inte är särskilt konventionella. Säger man så, är det ett ord? Hello? Okej. Det här är precis som jag tänkte mig att rymden skulle se ut. Ska jag hoppa väl in i blåshålet på blåvalen. Och i valen finns en måne och en planet. Precis så som jag trodde att blåvalens biologi var. Oh, nu är det en liten curve on this golfball. Hey, space! Ja, nice. Hur ska jag göra det här då? Kan jag göra en sån? Oh, the final frontier. För att de planeternas gravitation jobbar mot och med varandra. I get the spaghetti för att jag är en smart pants. All right, så planeterna ger mig olika gravitation. Så om jag hoppar här så borde jag träffa. Oj, oj, oj. In a galaxy. Kan nästa ord vara far, far away? Oh no. Oh no. Oh, nope. Okej. Okay. Ja, just det. Jag har ju hur många slag som helst på mig. Kan jag göra så här då? Mapp. Bonk, bonk, bonk. Okej, den stannade. Bonk! Far, far away. Jag sa ju det. Jag visste att den andra texten var det. Är det där en häst? Jag tror det där är en häst i en spacesuit. Oh, wow! Vänta, vart är ens min boll? What? All right. Så nu är alltså hela den här planeten. Let me get the goal. What? Hur många banor har jag klarat nu? 3 av 5. Var finns det fler? Där har vi en på satelliten. Satelliten. Wow, wow. Som en satellit högt uppe i... Hej! Det där är från Rick and Morty! En Rick and Morty-grej! Jag kommer inte ihåg exakt vad själva kopplingen är. Men jag känner igen den från Rick and Morty. Okej. Okay. Är jag Mars Rover nu? No, hello? Okej. Okay. Landa försiktigt nu! Brace for impact. Gate. Nu är jag en liten golfboll och ska ta mig igenom hela det här universumet. Hur ska det gå? What the way? Hallå? Oh, där är jag! Jag var inte golfbollen. Oh, vänta nu. Vänta, var är jag nu? Där, okej. Okay, ta det lugnt. Där. Jag fattar ingenting. Nu tror jag att vi har tagit alla hål för att komma in här, va? Hey, yes, bra. Då kan vi öppna den... här. Hello? Alltså jag vet inte hur jag ska kunna öppna de här. Jag måste få perfekt score på alla de där hålen. And I don't know how you do that. I don't wanna do that. I wanna go vidare till nästa hål. Och den elektricifistiska signalen går vidare. Och nu måste vi bara klara ett till rum innan vi kan ta oss förbi den här som säger access denied. Så det är det här rummet kvar. Där det är en bil som har kraschat in. Det känns ju otroligt bra. Okej, är jag golfbollen eller är jag bilen nu? Jag har blivit lurad förut. Okej, lugn i stormen. Kan jag köra på... Yes, bilen tar smällen. Nu fattar jag spagetten. Lägg av. Så, carboom. Hur ska jag ta mig förbi det här nu då? Okej, det var inte så svårt. Bam. Damn it, I'm dying. I'm alive. I'm dead. I'm alive. No, skjut inte bort mig. No. Jag trodde bilarna skulle hjälpa mig, inte skälpa mig. Yes. Yes. Och så mål. Big bada. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Oh, this is gonna be a bad time. Oh, bilen börjar köra sig själv. Okej, hur ska jag ta mig igenom här? Nu! Yes, jag är så bra på det här spelet. Do a barrel roll! Nu är vi gubben. Bra. Var är mål? Där borta är ju fan aslångt. Okej, vi kör driver nu. Kom igen. Boom! Oh, så var det gubben jag spelade. Jag trodde det var bollen jag skulle få vara för en gångs skull. Stopp! Stopp, gubbe! Stopp! Lägg dig ner. Ta det lugnt. Allting kommer bli bra till slut. Om du bara lugnar ner dig. Slå på bollen.
Eller missar den totalt. Akta på er, akta på dig katten. Sorry katten, det var inte meningen. Förbi, här ska jag, jag måste. Oh, akta huvudet. Oh, akta, nej. Varför tog jag så mycket fart för? Nu klarar vi det här, jag tar med målet in i målet. No, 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 inte igen, inte igen, inte igen. Damn it. Ta inte i full kraft nu. Bara smask. Försiktigt, försiktigt, ta med målet. Försiktigt, försiktigt, in med målet i målet. Nej, jag missade. No. Oh, KO. Oh, bra. Holy shit. All right. Nej, ska jag vara... Oh, jag ska vara tunnan här nu alltså. Och akta mig för allting som inte är det där. Oh, no. Oh, okej, det här var svårare än det såg ut faktiskt. Men kan jag inte bara ta en genväg så här? Hello? Jag menar... Okej, det blev betydligt lättare när jag bara åkte vidare från utifrån. Okej, vad ska jag göra nu? What the hell? Oh, jag måste skynda mig innan den kommer i fatt. Sluta. No, lägg av. Lägg av. Jag vill inte att du ska komma i fatt mig, elden. Jag vill inte att du ska spränga mig, okej? Och nu... Där. Yes, I did it. Because I'm a smart boy with my smarty pants on. Oh, det är så man får det bra. Det är så du får alla trophy-grejer. Om jag spelar den här banan igen och får par på den och sen får hole-in-one eller någonting, då kommer jag komma in där. Men hej, jag har inte tid att köra samma hål om och om igen. Va? Skulle vi få fast hur länge som helst. Vi måste göra progress här, va? Vi måste ta oss förbi den onda datorn som verkar vara någonting som är taget från Undertale. Hello, access granted. Thank you very many. Ska vi bossas nu igen, eller? Nu är det bossfight här. Nu är det bossfight. Hello, robot. Ja, yeah, let's play. Hur svårt kan det vara? You dead? Men hur? What the frack? Okej, vad gör så här då? Haha, haha, you dead. Okej, vad är det här då? Vad gör så? Oh no, oh no, jag trodde att... Oh! Yes. Okej. Det känns som att du kommer lura mig här. Yes, you are. Yes, got it. Och där. Där, okej. Okay. Sista här nu. Nej, nej, nej. Studsa upp, studsa upp, studsa upp. Inte ner, studsa upp. Där, bra. Okej, okay, nu så. Do it, damn it. Let's kill it. Kill the thing, damn it. Kill the thing. Thank you. Vi dödade roboten. Okej, okay, bli inte arg nu. Oh, jävlar, den blev arg. Hej, ni kastar boll med mig. Det vill jag inte. Lab experiment, anger. What does that mean? Okej, okay, det här var ganska straightforward. Wow. Okej. Okay. Då gör vi en liten sån där då. Nej. Okej, okay, jag kan klara det här på första. Haha, camper flag. Va? Skämtar du med mig? Jag måste få 5 stycken. Jag måste klara 5 stycken banor. Med... Oh, kan jag göra det med den här? Okej, okay. Så jag måste klara 5 stycken banor med perfect score. Hit the... Va? Är det fler banor i samma bana? Hit the flag. Så här då. Yes! Challenge one! Okej, okay, så det är en utmaning på varje bana. Och sen... En sista utmaning på varje bana. Jag trodde det var att man skulle köra samma bana 3 gånger. Oh, vad är jag? Jag tänkte säga, är jag en katt? Men jag är ju en tekanna. Yes, challenge one. Så nu har jag fått kronan på den. Vilket innebär att jag får en krona där. I get the spaghetti. Så vi måste gå tillbaka här nu och få kronan på andra banor. Okej, okay, lägg av, släpp mig. Tar dig. Thank you. Vad är det för utmaning här då? Hit the flag. Hur svårt kan det vara? Inte så jäkla svårt om man heter Martin Boom. Red Giant. What? Vad ska jag göra? What the crap is going on? Oh, I get the spaghetti. Give me all the red, please. Give me all of the red ones, please. Let me take your powers to me. Give it here. Give the reds here. Oh, vänta, kan jag ta den nu? Yay! So long and thanks for all the golf.
No problem. Är det slut på golfet nu? Och då fick den en krona. Bra, så vi måste ha 3 till kronor. What? Hur ska jag ta mig igenom här med 2 slag? Impossible. Oh, damn it. Jag är... Jag glömde bort att jag kanske är den där ibland. Okej, kom igen. Du kan göra det. Du kan göra det. 3 hours later. Oh my god. Jag satt bara och väntade på att den skulle träffa den till slut. Jag behövde inte slå 2 slag. Jag tror vi har tagit tillräckligt många kronor nu. Lapp, lapp, lapp. Ta inte tag i mig. Åh. Yes. Success. All right. Så nu är det okej. En hinderbana där. Eller bowling. Nu ska jag köra bowling. Vänta, va? Bowling med en hatt. Som sagt, jag har ingen aning om vad det här är för spel. Åh, hej. Åh, hej. Nej, okej. Okay. Det var svårare än vad det ser ut. Okej. Okay. Där. Bowling. Vänta, jag har en flygande matta nu. What the hell is this game? Okej, okay, nej, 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 nej. Nu tar vi det försiktigt. Nu tar vi det lugnt. Kom igen. Get all the kaglers, please. Get the kaglers. Så. Bowling indeed. Nu är det riktig bowling här. Okej, okay, så nu måste jag tajma med din arm. Gate. Strike, strike. Feck. Spare. Okej, okay, vi måste lobba över den här nu. Ja. Eller genom den. Antingen eller. Kom igen. Det är... Åh, spare. Det hade blivit en strike om jag hade gjort det där första gången. In där. Det här var ju kul. Bowlingen var nästan roligare än golfen. 1, 2, 3, 4, 5. Dammit, jag måste lobba den mer. Där, perfekt. Nej, den hade varit perfekt. Yes, bowling. Oj, jäv. Jag var inte beredd på det där. Jag har limmat fast fingrarna tyvärr i bowlingklotet. Det är en dålig idé att använda superlim på fingrarna när du ska... Ja, all right, kan vi komma vidare in här? Jajamän! Hallå, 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 hallå! Okej, det är en bana att klara här. Hello? What is in here? Åh oh, nej, nu är det när jag ska använda massa saker för att klara en sak. La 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 la. Lägg av! Oh, jag har tappat alla bowlingklot förutom ett här nu. Bowling! Hello, kossan! Hey, I'm in the middle of an important game here. Sorry, det var inte meningen. Oh, sorry. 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 Oh, wow! Vi ska bovla in space! What? How does this work? Sådär tydligen. Okej, okay, vänta va? Oh, där kom den från andra hållet. Okej, okay, så det spelar ingen roll åt vilket håll jag kastar bowlingklotet här nu. Det träffar ändå. Bowling! Oh, nej. Nu är jag raket in space. I'm a rocket in space. I'm shooting forward to get all the kaglers. I missed. I did it. Det var mycket lättare än vad jag trodde det skulle vara. Och vad har vi in här? Hej! Den elektricifistiska signalen som behövdes för att ta sig vidare till nästa ställe. Bam! Vi gjorde det. Access denied. Fuck you, robot. Det var tyvärr all tid som vi hade för What the Golf idag. Om du gillar What the Golf och vill se mer så gilla gärna videon. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra och hej då! What the Golf. What the, What the Golf. Ja. Yeah. What the Golf. Det är What the Golf. What the Golf. Ja. Yeah.